Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Det här är ytterligare en bonusvideo. Idag är det onsdag och jag tänkte göra en ny Fidgetoy unboxing-video. Så kommer jag betygsätta varje fidget, vad jag tycker om det och så. Det brukar jag oftast göra när jag gör olika unboxing-videos. Även när jag gör andra unboxing-videos gör jag samma sak, som ni vet. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat unboxings, kalenderöppningar, vloggar, pysselvideos, sångvideos, hauls, recensioner, kollektionsvideos med mera. Så låter det intressant får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle bli superglad. Så nu fortsätter vi däremot med videon. Och det är mest Poppets och Simple Dimples typ som jag kommer att unboxa idag. Och tycksätta. För att jag fick extra pengar då igår. Och främst var det för att jag skulle köpa lite viktiga saker. Så när jag väl hade köpt det så fick jag pengar över. Och då kunde jag hoppa lite grann. Så jag hoppade även andra saker också. Men bland annat fidgets då. För jag behöver fidget toys för jag lider av ångest. Så att det hjälper min ångest att bli, vad ska man säga, bättre om man säger så. Det vill säga att, alltså, att jag får mindre ångest då när jag håller på med fidget toys. Det lugnar ner mig. Det gör att jag mår bättre. Och det hjälper också mig att fokusera på viktiga saker och så vidare. Så att, ja. Vi kan börja med Simple Dimples. Några stycken här. Och det mesta av de här fidgets är köpta på Leka. Och sen är det en några Poppets är köpta på Normal och Teknikmässigt också. De kommer från lite olika affärer. Så här är några Simple Dimples som jag kommer att boxa nu idag. En som är lila och rosa. En som är blå och grön. Och de här med tre, de brukar kallas för Simple Dimples. Det är tre stycken bubbelstrumpor på. Så tyvärr är de två likadana eftersom de har lite ont om variation på färgkombinationer på Leka just nu. Men det kommer säkert in andra färger också kanske. Lite tur längre fram. Så jag har ändå köpt fler såna här bara för att det här är en av mina favorittickets. Så det gör inte så jättemycket. Men det hade ju varit kul såklart med lite andra färger och sådär. Men det kanske kommer i framtiden. Ja, vi kan börja med den här då. Och jag brukar betygsätta mellan 1-5. När jag ger betyg på saker. Jag brukar använda den korta betygsskalan. Jag tycker den är enklast att använda, helt enkelt. Med smaksatt och sådär. En del tycker det är lättare att, en del tycker det är bättre att använda den långa betygsskalan, 1-10. Men det är, man gör som man vill. Och de här är ganska lätta att öppna och tacka på. För det är sådana här förslutningsbara påsar. Som man ligger i. Och sen så finns det en sån här liten hake också om man vill till exempel sätta den på en nyckelring eller sin väska eller någonting sådär. Ifall man har lust att göra det. Om man vill ta med sig sin Simple Dimple. Så därför finns alltid en sån med. Med varje sån fidget. Men jag brukar använda mest de här hemma men vi får se. Jag kanske tar med mig någon när jag åker ut. Och nu ska vi testa den här. Där var den tysta sidan. De har en tyst sida och högljudsida precis som en Poppet. Om ni inte vet vad en Simple Dimple är så är det liksom en, vad ska man säga, en bubbelfidget kan man säga. Så det här är bubblor som man liksom ska trycka på fram och tillbaka. För er som inte vet vad det är för något. Inte alla, det är inte jätteförklart för alla sånt här. Så att ibland är det, kan det vara bra att tala om vad det är för något och vad det är till för och hur man använder den och så vidare. För det finns alltid några som kanske inte vet det. Så jag är glad och tacksam att man lär ut. Det var den. Sen nästa är då en till Simple Dimple som är rosa och lila. Och det är den som sagt. Och även den kommer då med en sån här hake då. Som man kan sätta på om man vill. Testar vi den då? Nej, jag gav inte betyg på den här. Sorry, jag glömde det. Den här får 5/5. Det var inga problem med den. Testar vi den här då?
Den tysta sidan. Högra sidan. Ja. Det var inget fel på den. Den fungerar precis som den ska. 5 av 5 på den också. Nu har vi den här Trimpled Impulse då. Istället för 2 bubblor så är det 3 bubblor. Vi ser. Hoppas att mina videor inte blir allt för långa. Men de flesta av mina videos brukar bli ganska korta. Det är nästan... De enda videor som är typ jättelånga, det är mina kalenderfrisyrer som jag gjorde här i höstas. Annars är de flesta av mina videos oftast inte mer än någonstans mellan 4 till 20 minuter ungefär, max. För att jag vill inte att mina videos ska bli allt för långa och sådär, eller för korta. För då kanske det inte är lika... Ursäkta, det är min psoriasis. Då är det kanske inte lika kul liksom att titta helt enkelt, för de som tittar. Så den här har som sagt 3 bubblor då, istället för 2. Blå, orange och gul. Och på den här så satt haken på redan. Ibland så sitter de på redan och ibland ligger de löst. Testar vi den. Den tysta sidan. Och här är ljudsidan. Fungerar jättebra. 5 av 5. På den också. Det är den där så länge. Och sen är den exakt likadan då. Den kommer förmodligen också fungera rätt bra, tror jag. Där är den. Ibland är det väldigt svårt när det är någonting på sig. Den är väldigt svårt att se att man ska öppna på sig någonstans. Här är haken också på redan. Så att... Nu ska vi se. Testsidan då. Det var tysta sidan. Och här är ljudsidan. Fungerar jättebra. 5 av 5 på den också. Den fungerade precis som jag skulle. Då går vi över till de koppis jag har här. Jag kan ta den här första som jag köpte på Leka. Det är en dinosaurie. Så att, vill jag ha lite med lite, dels med lite olika färger och dels med olika former då. Eftersom jag samlar ju på olika figurer. Så det är liksom lite roligare. Då vill man gärna ska vara variation. Nu är det svårt att öppna. Jag har en sax här också. En special sax, men den fungerar att klippa i ja, de flesta material. Men vissa förpackningar är lite krångliga att öppna helt enkelt. Så den här var krångliga. Så det är lika för den då. Okej, ska vi se. Och en poppis fungerar i stort sett på samma sätt som en Simple Dimple. Bara det att de är lite större och bubblorna är lite mindre. Men så här ser den ut. Oj, den var lite sladdig, men i alla fall. Nu testar den där. Det där var nog ljudsidan, tror jag. Och det här är nog den tysta sidan. Ja. Tror jag, i alla fall. Ibland, vissa poppers kan ju låta en del på båda sidorna också. Det händer ibland. Ja, den var bra förutom att den är väldigt, som sagt, sladdrig. Får lite minus för det, men du får en 4 av 5 då på grund av att den var sladdrig. Men annars tycker jag om den. Lägger vi undan den så länge. Nästa poppers har jag köpt på teknikmarkeriet. Den är bara som på bilden, en vanlig rund. Men jag hade ingen rund lila så köpte jag den. Ja, de har satt på klistermärken här, men det är bara mest för att den inte ska gå upp förpackningen någonting. Så att, ja. Och kanske också för att visa liksom att man har köpt den. Jag vet inte, jag tror det. Så får vi se. Ja. Så här ser den ut. Så. Men gud. Okej. Okay. Där är förpackningen. Det är bara en vanlig rund, men lila då. Jag hade ingen rund lila. Så då testar vi den då. Där var nog den tysta sidan. Vi ser.
lite svårt att poppa. På vissa såna här poppy så är det lite knepigt att få ner bubblorna. För ibland så åker de upp igen. Och det ska de inte riktigt göra. Så att, men i alla fall, ja. Gick ganska bra på den sidan. Och här är väl ljudsidan då. Ja. De flesta som jag har sett som har poppis, de föredrar ljudsidan. Men ja. Jag tycker det är bra vilket som. Så att, men ja, den fungerar som den ska. Lite trög så att den får en lite minus. Så 4 av 5 får den här. På grund av att den var lite trög att poppa. Men annars var det inget fel på den. Nästa poppit kommer ifrån, eller alla de här poppit som kommer här näst kommer ifrån normala. En enhörning som är rosa och vit. Den har en helt annan sorts förpackning. Den ligger i en plastpåse. Men den är inte förslutningsbar. Jag har gett den här. Vi öppnar den. Nu är förpackningen här ner i golvet. Så finnar. Så länge. Och så här ser den ut. Jag ska se här. Här är nog den tysta sidan. Den här var ganska lätt att poppa. Så det uppskattar jag. Och som sagt, jag kan skifta lite grann på den här poppits beroende på att man köper dem och sådär. Och på grund av hur bra kvaliteten är. Och här är då ljudsidan. Ja, men den här var en bra poppet för det är lätt att poppa. Det är så jag tycker det ska vara. Som många tycker det. De som äger sån här fidgets. Den här får 5 av 5 för den var lätt att poppa. Och så är det ju en rolig form då. Nästa är en fjäril poppet. Den är svart och röd. Här är näst sista filen som jag kommer att unboxa då i den här videon. Nu ska vi se här. Det här är den tysta sidan. Den här var lite. Nej, den här var inte bäst eftersom den kommer tillbaka när man trycker på den. Så det är ju får jag lite minus för det. Och här är ljudsidan då. Men ändå ganska hyfsat lätt att poppa. Så det är ju bra. Det är ju plus. Så. Lite trög var den så att den får 4 av 5 den här. Men jag älskar poppets så säga. Men just den här var inte på topp riktigt. Men ändå ganska bra. Och så den sista poppeten ser ut så här. Ja, den ska egentligen vara så här då. Det är en oktagon. Jag tror att antingen är det tie-dye färgad eller så är den ändå färgad. Det är svårt att se. Det är den sista då som jag ska unboxa idag. Så. Som sagt, vissa förpackningar kan vara lite besvärliga att öppna. Men det brukar ju också. Den är ganska liten. Storlekarna kan också variera lite grann på poppits. I alla fall. Ska vi se vad det här är för sidor. Det här är den tysta sidan tror jag. Och den verkar vara ganska lätt att poppa den här, så det är ju bra. Det uppskattar jag. Och här är då ljudsidan. Den här var ganska lätt att poppa, så det är ju jättebra, tycker jag.
Så den här får 5 av 5. Dels för att den har så fina färger och för att den var lätt att poppa. Så det var alla videos jag hade att unboxa och recensera i den här videon. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och tryck gärna tummen upp om ni tyckte om den här videon. Och följ mig jättegärna på Instagram och TikTok. Och glöm inte heller att sprid kärlek och inte hat. Så jag kommer nog filma en och lägga upp en till video förmodligen imorgon. Det blir nog förmodligen en haul, tror jag. I alla fall. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Och jag hoppas ni mår bra. Och följ också alla de här rekommendationerna som myndigheterna säger. För det här att tvätta händer, ta handsprit, håll avstånd och allt det där. Det är viktigt. Vi kommer tyvärr behöva göra det ett tag till. Det var allt jag hade för den här gången helt enkelt. Så att, vi ses snart igen. Hej då!